De senaste decennierna har migrationen ökat. Allt fler flyttar på sig. Miljontals människor är idag på flykt från krig och förtryck. Och i framtiden kommer klimatförändringarna göra stora områden obeboeliga. Vi kommer då få klimatflyktingar. Det här måste hanteras, men det system vi har i EU idag fungerar inte. Enligt reglerna ska den som söker asyl göra det i det första EU-landet de kommer till. Och därför har det blivit ett väldigt högt tryck på länder vid EUs gräns, som Grekland, Italien och Spanien. För flera europeiska länder har det blivit för mycket. Man vill inte ta emot fler och det har lett till ohållbara situationer där räddningsfartyg som plockat upp migranter på Medelhavet inte får lägga till i hamnar. EU som helhet har gjort en deal med Turkiet där Turkiet i utbyte mot ekonomiskt stöd förbinder sig att förhindra migranter att ta sig vidare till Europa. Alla är därför överens om att det behövs ett nytt system som är hållbart, rättvist och som fördelar ansvaret schysst mellan de olika länderna. Men ingen vet riktigt hur det ska se ut, olika idéer står emot varandra. Därför ska du bry dig.